Där har vi grön flagg för True Blue och Rai Rai. Här kommer då haren. Där går boxen upp. Det är en jämn start. Men det är väl True Blue som har en längs ledning in i kurvan. Och glider ut lite och lämnar plats för Rai Rai att komma på innern. Det är fortfarande True Blue i några längders ledning nu. Men Rai Rai ger aldrig upp. Aldrig upp. Här kommer nu True Blue in i sista kurvan. In på upploppet. Fortfarande med jagande Rai Rai bakom. Ska han hinna? Nej, det blir True Blue före Rai Rai. Är det tidbaserat eller vem som vinner? Ja, här vinnaren går vidare. Den som vinner, va? Ja, och sen går... Ja, grattis Peter! Tack så mycket! Grattis till finalplats i Antes redan som årsdebutant. Ja, det är imponerande måste jag säga. Ja, han har verkligen gått från klarhet till klarhet den här hunden, va? Ja, precis. Jo, han har inte gjort så många starter men han gör dem bra, de han gör. Ja, jag återkommer senare för att diskutera lite hur du ser på finalloppet sen. Jajamän! Lycka till! Tack!